Mannen, det går inte ta henne så fort hon har gjort det. Det går inte röra henne. Hodja, du ska... Mannen, seriös. Ja, jag sa det går inte röra henne. Ta han först så det blir 2v2. Kolla! Kolla, det går inte, hon ger dig nog mannen, men gå inte på henne då, gå inte på samma sätt. Easy! Jag sa att du kommer vinna mot båda. Ja, jag fick det på dig då. Oh! Oh!